eller? Gå ner. Gå ner. Jag ska lägga upp det. Gå ner. Vad det så? Gå ner. Gå ner. Gå ner. Ja, du kommer trilla nu snart. Gå ner. Gå ner. Jag är så jävla glad att jag tar fram kameran. Gå ner. Men det är så. Gå ner. Jag gråter. Gå ner. Gå ner. Det allra enklaste vore om man bara körde in alla varor i sina kartonger så får alla plocka själva. Men ja, vi har valt att lyxa till det lite. Och öppna. Gå ner. Du kommer trilla ner, jag lovar. Herregud. Vilken respekt. Nej. Surfa obegränsat redan i sommar. Nu kan alla få mobilt bredband från Bredbandsbolaget för bara 99 kronor. Gick det bra? Det var en ganska loj hund.